Sådär ja. AIK får ihop en 4-5 passningar och bra sådana. Novakovic. Ja då. Ja. 1-0 till AIK. Suveränt. Nebojša Novaković. Jag undrar jag vad målvakten tänkte på. Han bara stod och tittade på. Ja, han blev helt överraskad över att Nebojša sköt där. Och det var naturligtvis ett jättefint beslut av Nebojša. En snabb AIK-kontring och ett otroligt lyckat byte av Stuart Baxter får vi väl säga. Ja. Den positionen tyckte Novakovic om. Christer Nordin tar sig en sväng om med Hammarbys 18-årige vänsterback Filip Bergman, spelar fram Mattias Johansson. Det är 2-0 för AIK. Matchen var säkrad. Jag vet inte vem jag fick bollen utav, men så fick jag backen på mig ryggen direkt. Så jag slog den på mig själv bakom ryggen och sprang runt och han gick på den. Har du tränat på den här länge? Nej, det var första gången. Här kommer AIK. 3-2 situation. Chiarvi. Fel om du med. Pascal Simpson får bollen. Skott kommer. Ja. Avgörandet kommer. Pascal Simpson sätter punkt för cupfinalen. Den första riktigt snabba AIK-kupp. Gren i samarbete. Jevtusjenko, Simpson och Gary Sundgren. 3-2 till AIK. En omskolad anfallare som blivit back slår till. Gary Sundgren. Karl fyller år idag dessutom. Snacka om att ge sig själv en fin födelsedagspresent. Chelsea på en kvart. Rosbergs pass bra till Andreas Andersson och kommer han in och ja, han gör en dragning och han gör en dragning till. Och han gör vilket mål! 1-1! Och det är rätt gubbe som får göra det. Och vilken passning av Novakovic. Vilken underbar passning och vilken... Spelar en tyngre, mer metodisk fotboll, ser stabilt ut. Falström ut med bollen till Peter Berggren. Snuvas av Ola Andersson. Inlägget ställer till det för Hammarby. Falström missar. Magnus Levert får snedträff. Det är 2-0 till AIK. Veckan så tappade Djurgården mittfältet. AIK-hörna utav Jevtusjenko. Almgren ut till Gary Sundgren som slår bollen på en klackande Björn Kindlund. 1-0 till AIK i den 68:e matchminuten. Jevtusjenko-hörna. Almgren och Gary Sundgren och så klackar Björn Kindlund in 1-0. Ganska så snöpligt. Och gjort av Novakovic här. Synan har fått till inlägget på det här bara. Nordin bryter, Ola Andersson delar fram till Nordin. Ingen lilla fall! Det ska utrande mål! Christer Nordin! Ola Andersson passade! Det hela börjar ju med Novakovic ut på vänsterkanten där som gör det mycket bra. Men missar inlägget, men AIK behåller trycket och bollen. Och det är en liten miss i mittförsvaret här i Arsenal. Man kan se här att det är vänsterbacken Winterburn som upphäver offside. Men det var ett tafatt IFK Göteborg i inledningen. Och det här som kommer nu är ett bra AIK-anfall. Pascal Simpson rullar fram bollen mästerligt till Mattias Johansson som får god tid på sig, siktar noga och så står det 1-0 till AIK. 1-0 till AIK efter 12 minuter. Och Thomas Andersson finner en dragning fram till Kärnström. Ut med den till höger. Och så tillbaka till Novakovic, skjuter i! Spark. Det ger till ett blixtrande snabbt AIK-anfall. Pascal Simpson, Nebojša, Novakovic. Mål igen. AIK-reducering. Novakovic, tredje allsvenska. Park. Det tur ut till Nebojša som bryter sig fram hos Alexander Östlund. Och äntligen. Salle får göra sitt första mål för säsongen. Och kunde det komma mer opassligt än just denna match. Där uppfattar Göran Göransson tillbaka nu snabbt. Han står den till Kindvall. Olofsson försöker greppa bollen men springer på en egen klubbkamrat Peter Granberg. Och då slår Björn Kindlund till 1-0 för AIK. Det var bistet och kallt på Råsunda ikväll. Betalande antal åskådare 3460. Fortfarande 1-1 i matchen. Med mycket AIK, Daniel Kärnström. Boll vidare från Andreas Johansson till Christer Mattiasson. Mycket väl avvägd i sin avslutning. Bollen förbi en chanslös Sven Andersson. Perfekt av Christer Mattiasson som efter målet mot Hammarby fått ökat självförtroende. Nej, det är ingenting, ingen direkt man-man där. Utan jag tror att skulle vi ha det så skulle vi tappa lite av vårt eget spel. Så vi försöker hålla i det spel vi har så mycket vi kan. Busket, Busket hamnar i problem! Busket, ja!
Men det är Patrik, det är precis den här öppningen AIK vill ha. För det var AIK som rivstartade. Efter bara 7 minuter gör Mattias Johansson 1-0 på hemmalaget. Det är Ola Andersson som med en perfekt passning hittar Johansson. Och han har inga problem att passera bollen förbi Håkan Svensson. AIK fortspel för AIK frispark. Skytten heter Pascal Simpson. Hans fjärde mål, 1-0 till AIK. Ja, han är imponerande med sin teknik, både med vänster och höger fot. I det här läget så använder han vänster fot och vrider runt muren. Mellan benen faktiskt på Anders Jönsson här. Sven Anderssons vänstra hörn. 1-0 i halvtid till AIK. Vi är 5 minuter in i den. Det finns de som hävdar att Ola Andersson inte har ett bra skott. Nähä. Sicken pärla. Todarsson heter målvakten i Norrköping som får se bollen sväva in. Eller... Och ur det här kommer Peter Larsson, bryter, spelar Pascal Simpson. Får tillbaka av Simpson. Har en fin yta framför sig och måttar ett förstklassigt inlägg. Och där är Dick Lidman. Språngnick, perfekt. Låg boll som är nästan inte studsar alls eftersom det är så halt. Och målvakten Sova kan inte göra någonting. AIK leder med 1-0 efter 36 spelade minuter. Och det är en stor glädje i den trogna klacken. På några ståkar. Titta på in. Och pressar på. Och det är Kim Bergstrand som kommer och skjuter förbi Lasse Eriksson i Norrköpingsmålet. Och AIK går vidare till semifinal med 1-0. I en bra fot. Drar upp bollen. Till Cesar Pasha, hjälp av Christer Nordin. In i mitten Thomas Lagerlöf som listigt låter bollen gå vidare. Och där är Cesar Pasha. Och också två Norrköpingsförsvarare. Och så är bollen i mål efter 14 minuters spel. Det är Mavras bakåtpassning som går på Pasha och sen på Vattovara och skruvas in otagbart för Niklas. Norrköping då? Ja, laget hade inte mycket i första halvlek. Det var slutet. Man söker förstås en utjämning. Peter Larsson. Höjd boll. Som Dick Lidman plockar ner. Och praktfullt får in i krysset. Dick Lidman har svårt att komma överens med boll och mållägen. Men här går det perfekt. Och AIK har utjämnat till 1-1 efter. Svår boll från Mjällby mot Lidman. Som gör det där skickligt. Härligt. Pascal Simpson får vi skottläget då. Ja då! Oh! Vilket vackert mål. Och det var Dick Lidmans nedtagning här. Som skapade den här chansen för Pascal Simpson. Vi flyttar till 12:e minuten. En AIK frispark. Mattias Johansson. Bollen slår i huvudet på en djurgårdare. Och går till Christer Nordin som sticker fram en fot. Och där har vi 1-0 för AIK. AIK greppet var en halv. Här är vänsterhörna från AIK. Kalle Corneliusson slår den och... Ja, vadå? Jo, Roland Nilsson, Helsingborgsspelaren, är den enda som framför mål träffar bollen. Han skickar in den i eget mål. Minuter. Bollen till Dick Lidman, som skjuter på en försvarares ben. Returen till Patrik Englund som skjuter mål. 1-0 till AIK. Mål av mittbacken Patrik Englund. Målvakten Per Falström helt ställd.